Vad i hela helvete var det? God morgon alla härliga människor. Alltså idag så är det inte ens säkert att det blir en video. För att jag håller på att göra någonting som jag kanske inte får. Men jag är inte helt säker. Vi ska i alla fall fiska i planen. Men jag har ingen aning hur fan vi får tag i sådär fiskekort. Det enda jag vet är att det blåser exakt lika mycket som det gjorde i gårdagens video. Med tanke hur mycket ni hörde just då utav den GoPro'n, alltså micken då. Så jag är inte säker på hur mycket ni hör idag. Så där, min plan är väl bara att fortsätta gå. Hoppas på det bästa. Och hoppas inte någon kommer och säger att jag inte får fiska där. Eller jag har ett fiskekort eller något sådär. För jag har inte lust att bli av med allt det här. Eller jag tror de snor allting. Fast det får de inte heller göra, känner jag. För det är ju min egendom. Fast det är ju fisken. Jaha, nej, jag vet inte riktigt hur det går till. Nej, så vi ska gå här. Där framme är vägen vi ska gå ner för. Och så ska vi se hur det här går. För att det är väldigt kallt. Väldigt kallt. Det regnade så mycket just nu, men det regnade väldigt mycket innan. Så glöm inte bort att ge en fet tumme upp. Lämna en kommentar. Skriv något fint. Eller elakt, jag bryr mig faktiskt inte. Skriv vad ni vill. Och så har ni inte prenumererat ännu. Fan håller ni på med? Fan bara trycka på knappen. Jag är ju semester nu, försöker lägga ut så mycket jag bara kan. Där har vi vägen vi ska gå ner för. Och ja, nej, jag vet inte. Vi får se hur det här går. Helt enkelt. Okej, jag tror vi har hittat vårt ställe. Hur länge vi får stanna här, hur länge vi får behålla våra grejer, ingen aning. Men det här, alltså jag gick längre än vad jag skulle. Och det här stället är typ det bästa jag kan hitta just nu. Så jag ska bara fixa upp detta, sen så börjar vi kasta helt enkelt. Jag vet inte hur djupt det är heller, jag har aldrig fiskat här så jag har faktiskt ingen aning om jag vågar låta den sjunka eller vad jag vågar. Jag får testa mig fram lite så och se vad som händer. Vi testar och ser vad som händer. Vad är det värsta som kan hända? Försöker hålla koll på så att någon kommer heller. Låt den skiten sjunka lite då så. Fan, jag vill ju fånga för minst en för er. Det hade varit skitroligt. Helvete var det. Jag tror det var botten faktiskt. Oh, herre min gud. Kom den? Okej, okay, jag har inte det blekaste aning var den kom. Oh, herregud, vad fan hände där? Jag vill inte ramla i. Inte idag. Vad i hela helvete var det? Vad i hela helvete var det? Nej men va? Ser ni det eller? Okej. Okay. Fan går det ihop? Men va? Kom hit. Jag vet ju att den fastnar sen i alla fall. Så den kommer ju hit i alla fall. Men va? Nej men sånt händer ju inte mig. Va? Sluta. Hallå du? Kom hit nu. Hur fan gick det till? Jag tog ju fan in för kung och fosterland när jag satt fast den här. Åh, den bröt. Nej. Den gick sönder, gubbs. Jaha. Nej. Nej, kolla. Ja, men va? Nej, vad tråkigt. Nej. Jag har ju inte råd att köpa nytt nu. Nej, aj för fan vad segt. Det gick ju så jävla långt för det här. Och ska du gå sönder nu? Men sånt händer ju bara mig på min semester. Alltså, den ska ju gå av här i vanliga fall. Eller alltså man delar ju på den här. Där, men gick ju av här. Jaha. Ja, det var ju kul. Bra video. Nej. Nej, vad segt. Jaha. Nej.
Kan man inte fiska med den istället då? Det borde väl gå. Ja. Så. Nej men alltså fan vad tråkigt. Och så åker du in så. Perfekt. Så då. Har vi en... Kan man fiska så här då? Nej. Vad är den andra delen nu då? Vad ska jag göra med den här då? Den är ju fan bara kastad. Den här med. Va? Nej. Åh gud vad tråkigt. Jag vet inte hur många gånger jag sagt tråkigt nu. Nej alltså. Vi gör så här. Förlåt för videon blev kass. Men jag hoppas ni tyckte det var roligt ändå. Jag mår lite dåligt. Jag vill ju fiska. Jag har ändå gått ut i det här jävla pissvärdet. Men det är sånt som händer. Livet går vidare. Men i alla fall, ni får det bäst. Och så ses vi i nästa video. Peace out. Tror ni inte att det börjar regna mer nu? Bara för att jag ska gå till bilen. Yeah. It's our time to shine. Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm too pop, yeah. Getting caught with a few thoughts, cause I'm too lost. Off the speakers can't even handle me. Give it what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated.